Hej hopp allihopa! Välkomna tillbaka till Stora Sundby. Ja, som sagt, idag blir det fortsätta tröska. Vi har ju faktiskt Wapsen att ta nu. Och det är precis vad vi ska börja på att göra. Jag hoppas på väldigt god skörd. Så att jag gör. Som sagt, det är ju inte mycket ogräs iat. Och vilket är skönt. Och det ser ju bra ut. Än så länge. Än så länge, och då har vi knappt kört någonting. Så är vi uppe i 500 liter lite styvt. En halv kubik. Så ja, det är inte dåligt detta. Jag tror det kan faktiskt bli bra skörd på detta. Om inte annat så är det bra pris. Vi ska se här. När vi har dratt en kubik plank, så ska vi se hur långt vi har kört. Där har vi en kubik. Det är ju inte lång sträcka vi har kört. Så här blir några kubik powat. Så det blir. Och som jag sa i förra avsnittet, det blir rätt med den här dagen. För vi måste få färdigt trösket innan regnet kommer. För vi måste även börja på med höstbruket. Så vi måste. Nu kommer inte jag ihåg vad vi skulle ha här. Ja, klart vi ska inte ha någonting påat. Så det klarar ju sig för den sakens skull. Men som sagt, det skadar ju inte att köra ut lite gödsel påat. Men det är inte bra heller, för då måste vi se till att få ner att det göra innan de där 4-8 timmarna är slut. Så är det. Vi är uppe på 2 kubik redan. Så jag är faktiskt nöjd. Nej, men vi ska häva av fälten. Där vi hade vete, där sätter vi höstraps. Och så får detta ligga här över vintern. Så jag funderar på, vi kör ut flytgödsel på där vi hade vetet. Och så härvar vi det. Och sen kan vi ta och såat. När det har fått torra upp lite. För vintern börjar närma sig. Med en stormsteg. Vi är i mitten på hösten. Så att det är full rulle. Så att det är 3 kubik. Så ligger det till. Vi har 2 fält vi ska ta idag. Helst. Sen om vi lyckas eller inte, det får vi ju se. Men helst ska vi hinna med bägge idag. Så jag tror att vi får göra som så. Att vi får ta och köra lite timelap. Annars blir det för långt. Usch. Så är det. Och köttdjuren börjar växa till sig. Så de börjar. Och det är bra. För ju mer de växer och ju tyngre de blir, desto bättre betalt får vi. Helt enkelt för köttet. Har vi snart kört ett helt varv? Helt fantastiskt. Här har vi bara en jäkla massa varv kvar. Nej, men vi gör det som vanligt. Att vi kör 3 varv runt och sen kör vi upp och ner, upp och ner. Så tror jag nog att detta blir bra. Det är lite ojämnt i kanterna. Det kan jag inte komma ifrån. Så jag inte kan.
Men jag sagt, vi har ju två fält vi ska tröska. Så att det är ju lika bra att vi kör en timelap. Och så ses vi helt enkelt när vi börjar närma oss slutet. Så gör vi. Ja, då är vi alldeles strax färdiga. Så att vi är. Vi har lite bete kvar bara, men sen är det klart. Detta fältet i alla fall. Jag tror vi får ta nästa fält. Antingen senare idag eller en annan dag. För detta var stågan vi har trott faktiskt. Så att det blev betydligt mer än vi hade räknat med, om jag säger så. Har det tagit längre tid än vad jag trodde. Får vi se. Behöver inte ha skärbordet nere när jag kör här vi. Så. Vi har som sagt bara den lilla spitsen kvar där. Sen är detta färdigt. Jag gjorde för resten ett litet hopp där i mitt i. För annars hade det blivit för långt timelap. Och det är ju inte roligt om det blir för långt. Vi har i alla fall minst fått ihop 21 000 liter. Minst. Jag tror faktiskt att vi kommer vara närmare 30 000 liter. Så min plan är faktiskt att vi ska köra iväg ett lass. Så vi ska. Och sälja. Jag tror det är bäst. Så jag gör. Och egentligen skulle man haft större skärbord på den. Så hade det gått lite snabbare, men... Det är en investeringskostnad. Och helt ärligt så
har vi rätt mycket annat vi behöver investera i. Det vill säga, är det någonting kvar? Jag ser ju knappt. Men... Nej, det ser bra ut. Bra. Ja, så. Skickar vi ut utmatningsröret. Skulle haft lite bättre syn uppe till. Så. Springer vi bara till traktorn. Den lilla tusen där är knappt lönt att bry sig om. Så att det inte är... Vi skulle ju kunna... Så... Gröngödning på detta. Faktiskt. Visst, det kostar lite i utsäde, men... Jag tror faktiskt det blir billigare än att... Köpa gödning och skicka ut. Så det är ju ett alternativ. Tänker jag. Så ja. Planen nu då är att... om det blir idag... Eller... Hur ser värdet ut? Ja, det är fint väder i mun med. Så i mun skulle vi kunna... Ta det andra fältet. Så vi skulle. Kista och rapsfältet tog jag. Och så... får vi se. För klockan är inte mer än 4. Men jag sagt, vi ska ta med detta. Så ska vi byta vagn. Så att vi kan... vad heter det? Åka och leverera ett lass. Ett stort lass. Egentligen skulle vi tagit väck den tallen där och grusat här vi med. Ja, det kommer. Det kommer, det kommer, det kommer. Ja. Som sagt, det ska bli väldigt intressant att veta hur mycket vi har. Men jag sagt, jag tippar på runt 30 000 liter. För som sagt, det var ganska bra skörd på detta. Tungt var de inte annat. Så, ställer vagnen där. Så tar vi den stora vagnen. Och den har vi ju inne i skjulet. Det är, alltså... Jag gillar denna byggnad, men... Waaah! Satan! Jag får lösa detta. Strax tillbaka. Så! Fan, snö och vind blir hytta. Fan! Ja, denna kan vi inte använda för att åka till verkstad. Så enkelt är det. Vi får ställa den här så länge. Fan, alltså. Vi får ta John Deeren då. Ja, det var det. Det var ju roligt. Så länge det varade. Får ringa försäkringsbolaget och se vad de säger. Så att jag får... Tycker han var jävla... Tung, eller ja... Lättvält. Fan asså! Det här var ju inte vad jag hade räknat med. Det ska ni ha klart för. Ska vi se. Raps. 30 343 liter. Så skickar vi alltihopa. Och då ska det upp till, vad har vi, bäst rapspris, det är svenska foder. Och det har vi, svenska foder där. Så det är ju relativt nära ändå. Satan! Haja! För det här går inte snabbt. Det är tungt. Ja, jag får se. Jag får ringa försäkringsbolaget. Vi ser vad de säger med traktorn.
Och sen får vi prata med maskin i alla fall. Och se vad de säger. Få ett kostnadsförslag på vad det skulle kosta och laga. För det är ju ny hytt som gäller. Och plastdetaljer och färnans muster. Jag hoppas nu inte att det var något mer som tog skada. Så frågan är om det blir en inbytestrakt att dra med. Satan! Det var inte vad jag hade hoppats på, det kan jag ju säga. Stortraktorn behöver vi. Satan. Ah, ja. Det är som det är. Fan alltså. Jag hoppas påbruket går bättre för er. Ja, kom igen nu då. Det går ju inte snabbt, det är ett jävla tungt lass. Och detta tyder ju bara på att vi behöver en till stortraktor. Så att vi gör... Ja, kom igen då. Upp med dig. Ja, en kan ju inte säga att den inte är segertraktorn. Fan, gick inte ner någonting i varvtal. Men det är klart, skickar man i lågväxel och lägsta lågväxeln så är det ju klart att det flyttar på sig. 13 000 e-blag. Jajamensan, det tackar vi inte nej till. Men det vart ju inte som jag hade tänkt, det är ju en sak som är säkert. Tanken var ju inte att lägga traktorn på taket. Och då har vi ändå en frontvikt på han. Jaja, som sagt jag får ringa försäkringsbolaget. För jag är det här ikväll. Och så får jag, de har öppet. 2 timmar 10. Så får jag prata med maskinstation. Eller maskinverkstad. Och se vad de säger. Om det är lönt att göra viat. Eller inte. Och sen. Ja. Det blir ju till att låna en traktor då. För höstbruket måste ju göras. Visst, vi har ju John Deeren och vi har Fenten, men vi har lite för stora redskap för dem. Jaja, det var ju roligt, säger vi. Jaja, om vi ska säga något positivt på att så är det ju mycket möjligt att vi kan få en större traktor. Med lite mer hästar. Så vi ska inte måla fan på väggen än. Nu ska vi se om vi kommer in här. Är det här eller var det på baksidan? Det kommer jag aldrig ihåg. Ja, det är baksidan. Ja. Ja, ni får ursäkta oss också, men det här var fan inte planerat. Att det skulle gå så illa. Jaja. Jag vet inte jag kostnader på Marcy Ferguson, men... Ja. Som sagt, vi får se vad de säger. Vi får ju jävla bra betalt i varje fall för rapsen. Så vi lär ju nå mitt mål på 100 000 i år. 37 000! Nästan 37 och 1. Ja. Det är ju något positivt det åtminstone. Va fan?
Frågan är om det är lättare att dra detta hållet då. Ja, det var det. Frågan är... Ja, men vi kan köra in där och så backar vi ut. Så vi gör. Men vi behöver ju inte köra långa vägen. Så. Då är vi på rätt håll igen. Ja, nej men som sagt då är ändå Möra på Stora Sundby. Vi fick en bra skörd. Och vi välte traktorn. Så nu får den åka och lagas. Eller om de tar den i inbyte. Och ger man något hyfsat pris för att... Riktigt jag tvivlar men... Ja, allt är nytt. Så är det. Det är inte lätt att vara bonde idag. Så att det inte är. Ja, det är ju måndag så att vad kan man förvänta sig? Jag är glad att den har hållit så länge som den har. Men som sagt, får alla bli en till traktor då bara. För vi behöver... Ska jag hålla på och välta traktorerna så behöver vi två stycken. Gärna utan hytt för då är det ingenting som kan bli snett. Ja. Så är det. Ja, jag ska inte vara bitter. Eller sur. Det går ju att lösa. Hoppas jag. Och det är ju faktiskt inte jordens undergång. Även om man kan tro att... så att det inte är. Men som sagt, det kunde varit värre. Jag fattar inte hur hon kunde vänta så jävla lätt. Ja, som sagt, det blir att ta lite bilder på han. Ringa försäkringsbolaget, skicka bilderna till försäkringsbolaget, åka bort till maskinaffären. Låta dem ta bilder. Och sen se vad de säger. För en sak är säkert är att den här traktorn kan vi inte använda till detta. Det är för klen för. Så. Ja. Här står den och skäms. Jävlig och den. Ja. Nej, men sagt jag så tack för att du har tittat så hörs vi en annan gång. Adjö.